Då var det dags igen. Det eh, rullar ju liksom dit det lutar och det gör det ordentligt. Det är närmast obscent vilken magnitud det är på händelserna i omvärldsutvecklingen just nu. Och det är faktiskt en hel del som händer här hemma i Sverige också. Som en konsekvens av det, det är nämligen omvärlden som styr vad som händer. Och eh, många är naturligtvis mindre nöjda med tillvaron som den ser ut nu och utvecklingsriktningen. Men icke detta förty, för att klarlägga vad det är som händer här egentligen och så fler ska kunna förstå det här, då är det dags. Det är fredagen den 23 oktober 2020 då är det ta fan dags för fredags... Ja, det här är en mycket, mycket märklig situation. Det måste man tillstå faktiskt. Aldrig har mänskligheten upplevt något sånt här förut. Och eh, det kan man ju säga eftersom floden är aldrig lik. Den man hoppar i den förändras hela tiden. Men eh, det här är alltså något helt annat än vad människor har upplevt tidigare. Och man kan säga att... Eh, det är en markör för det system som vi har levt våra liv i och våra föräldrar och farföräldrar och så vidare. Och det kommer fram nu i ljuset av verkligheten. Och det är minsann, det är ingen vacker bild helt enkelt. Det är så jävla rötet som det överhuvudtaget möjligen har kunnat bli. alltså. Det är så sketnödigt värdelöst allt det här, så att... Ja, det är, blir faktiskt allt lättare att förstå för folk att vi måste nog faktiskt ha ett nytt system och det är inte mycket att hoppas på att försöka gå tillbaka till det gamla. Det tror jag faktiskt allt fler förstår med en jävla hastighet nu alltså. Det här är så långt bortom löjeväckande att det saknar ju beskrivning nästan alltså. Det är helt otroligt. Och för svenskt vidkommande så kan man ju säga att vi har ju inte precis legat på latsidan eller så att säga. Den svenska djupa staten, eller då de här företagsintressena, har ju inte exakt legat på latsidan globalt under det senaste århundradet. Men eh, omfattningen på det här, när den börjar framgå för människor nu, så är det ju, det är ju som man... Ja, men jag tycker det är faktiskt är fantastiskt bra att konstatera hur duktiga ni blir. fort Ni är världens bästa tittarskara helt säkert. De andra ländernas, nation, eller andra ländernas befolkningar har inte samma så säga, uppfattning om ja, telekominfrastrukturen och vilka det är och de, här, att de, de, de ligger lite efter där och där har vi ett plus nu. Där har vi ett enormt plus i Skandinavien med Norge och med Finland och Danmark. Det är bara så, här kommer det gå lätt nu när vi har kommit fram till den här punkten och det är jättebra. Ni är jätteduktiga och vi är jättetacksamma för att ni hjälper till och följer den här kanalen. Se till att era vänner prenumererar på Youtube-kanalerna, så alltså att ni stöder oss på Swish och Patreon. Så vi kan hålla på som vi gör och eh, vi kommer ha en litet kulturevenemang i mitten på nästa månad och kontakta gärna Sofia Sjöberg för närmare på mest då alltså, för närmare upplysningar och information kring det här. Och eh, det är tur då, de har ju faktiskt höjt den här lilla gränsen för vår skull då. Tack för det, Televerket, höll jag att säga. Men eh, det är helt otroligt att se vad duktiga ni har blivit. Det är fantastiskt. Och eh, det är bra, för det behövs. Det är jättebra, faktiskt. Och eh, Stockholm är ju någonting ur ett historiskt perspektiv som kanske inte alltid har varit sådär jättebra. Utan, och I framtiden kan vi nog räkna med att eh, det kommer vara med sorgkanter det namnet uttalas framgent. Och eh, nu när det stundar elbrist då, som de har angivit att det ska göra då, för <laughs> serverhallarna drar så mycket el, det talar de inte om. Men Ja, det är en stor anledning. De drar enorma mängder energi de här. Elkraft och ja, då säger man då att 400 000 jobb i fara när elbrist hotar Stockholm. Och ja, vad vän av ordning kanske skulle ställa sig frågan vad är det för jobb då? Egentligen i Stockholm som kräver så mycket el. Ja, det finns ju jobb som kräver el där också, men eh, frågan är om det är så mycket produktiva jobb i Stockholm. Och vad är först egentligen, eller vad är hönan och ägget i de här sammanhangen? Vad gör de här serverhallarna ur ett ekonomiskt perspektiv? Och vad allt det här handlar om, det är naturligtvis att dölja att det här systemet som sådant är skuldmättat. Och eh, det här var någonting som vi minst konstruerades då som är följd av att det brittiska pundet släpptes från guldet och att Ivar Krygers imperium måste bort. Och att det tyska banksystemet reformerades. Och den reformatorn för det hette då ja, Wallenberg i efternamn. Då. Han som var rådgivare där helt enkelt. Praktiskt som fan naturligtvis. De drog ingen nytta av det här naturligtvis. Det var bara för den goda sakens skull, alltså man gjorde de här grejerna och ingenting annat. Samma intressen och den goda sakens skull säger att vi betalar inte tillbaka, det vill säga Volvo kommer inte betala tillbaka något miljardstöd till staten och eh, nu borde det vara dags för folk att förstå att de här stora globala företagen, de bedrivs med ett enskilt nyttomaximeringssyfte. Det är inget annat. Det är bara så liksom. Det finns ingen. Det är, det är bortom naivt att tro att det här är någonting som gynnar alla. Man får fan vara helt trög i huvud om man ska tro det nu. Så är det inte. Så Det här går ut på att ett fåtal människor ska tjäna mer. Ja, det är vad det här handlar om. Och ingenting annat. Volvo tänker inte betala tillbaka det här och ja... Så är det med den saken. Men folk tycker att det gör kanske inte så mycket. Men faktum kvarstår att det gör väldigt mycket nu när det här kommer upp i ljuset av verkligheten. Det rullar och kränger för den här sveta, eller skutan Svea. Och hon börjar ta in vatten nu ordentligt. Ordentligt alltså. Och De här Investorföretagen är ju, precis som vi har sagt hur många gånger som helst, de är ju inblandade i en väldigt, väldig massa saker över hela jordklotet. De här partierna då som säger att de är emot globalismen, de glömmer helt frankt. Glömmer. Helt frankt, att adressera den här lilla detaljen med Investor och deras globala maktinflytande. Det är väl märkligt? Det är ju jättekonstigt. Och Det är till och med gått så långt så det kommer massor med mess om att nu har man minsann sett att Rothschild äger patentet till Covid-19 och det är ett ja, biologiskt vapen då. Och ja, vad ska man säga? Det kan ju inte vara så där jättebra att sitta på patentet i det här läget. Det kan ju inte vara så roligt. Däremot kan man ju tänka sig att den som säljer vaccinet till, alltså tjänar massa pengar på det där. Det är ju liksom ingen som betalar för det där patentet nu. På något vis alltså. Det går liksom inte att ta några licensavgifter på det inte. Men någon annan kan tänkas ta licensavgifter och vilket intresse kan det möjligen tänkas vara för svenskt vidkommande? Här behöver man inte vara kärnfysik för att räkna ut det. Det är helt bara givet vad det här är för någonting och det måste fler se nu. Och som sagt, upprepar mig det, alltså otroligt bra att se. Otroligt roligt att se hur bra det här går. Och ja, som sagt, det går jättebra med hastigheterna. Så stå på allihopa och då kommer det här lösa sig hur bra som helst. Det är ett problem nu att så här många börjar så att säga, höja rösten och säga ifrån. För det är som sagt det är det bara 20 procent. Det är 3 procent som drar med sig 17 procent och sen kommer de andra 80 bara haka på. Det är lite så, inte bara lite så. Det är som sagt, det fanns en gubbe som heter Pareto som, ja så att säga, har en massa, gjorde en massa sådana här grundläggande teorier för paradigmskiften och ekonomiska grejer och så. Och eh, ja, må ju vara vad det är, för det, man får lära sig det på universitetet, så ska man säga. Ja, där, där man får en gemensam uppfattning om saker och ting. Och eh, ja, det är i alla fall, det behövs inte fler hur som helst, för det kanske behövs ännu färre nu. Eftersom Informationsrörligheten, den är ju helt annorlunda mot på den tid som Pareto fanns. Och eh, vi kan ju bara konstatera att nu går det här blixtsnabbt och många saker kommer ju... Alltså, det, det går snabbt nu med anseendeförändringarna. Hur ser vi egentligen på olika problem? Och när vi ser då att den här markören i den, den här tidpunkten, då när vi ser att hela jävla systemet är asruttet. Ja. Och, och det är samma jävla skitmänniskor hela tiden. Alltså moralhaverister, big time, som sitter och skor sig och roffar åt sig. Under förespegling att de gör det här för allas bästa. Och så är, har det aldrig varit förut. Och nu ser folk det här. Och en annan så att säga, ganska så samtidstypisk fråga Och det är ju det här med, ja... Bröd och skådelsespelsbusiness business i alla ära och så vidare. Och eh, vår gamle fine statsminister, han med... Ja, vad det sovande folket den hette. Och ja, han hade väl vissa poänger i det där förvisso. Det ska man väl... Ja, inte ta ifrån honom. Men å andra sidan så var det ju, själva boken var ett plagiat av en annan bok på engelska. Så, så ja, välfunnet kanske man inte ska säga att det var. I alla fall. Men eh, hur som helst, han hade vi något tillfälle i alla fall ja, den goda smaken att kalla sig själv för stridshingsten. Det har ju hjälpt till en del för den allmänna förståelsen. För det kan man väl säga att det, det är väl kanske det inte mest beskrivande begreppet för folk uppfattar den här människan. Och stridshingsten i alla fall, han tänkte ge sig in i bröd och skådespelsindustrin lite mer här nu, för ja, han måste ju ha sina gager helt enkelt. Och eh, han hade då tänkt sig att han skulle in i Djurgårdens styrelse. Och eh, det skedde sig big time, helt enkelt. Förr i tiden så kan man säga så här, det har inte funnits så många idrottsföreningar genom historien som har, alltså säga, avspisat en för detta statsminister som vill ha plats i styrelsen. Det säger en hel del när det händer. Alltså. Alltså, Förr har det ju ändå varit så att en sån människa har ju ändå man säga, ett visst kontaktnät i landet. Och, och Idrottsfolket har i alla fall förstått tidigare då att ja, det, det är ju bra och, och den kan ju öppna lite dörrar och, och så vidare. Men här har någonting hänt nu. Det har snurrat någonting. Man vill inte ha Fredrik Reinfeldt i Djurgårdens Och det är ett ganska starkt tecken på att någonting har faktiskt hänt nu. Det är alltså en lirare som i standardfallet eller tidigare då har kunnat öppna dörrar och så vidare. Vill man ha en arena, vill man ha det, vill man och så vidare. Då har det här varit bästa möjliga. Nu vill man inte befatta sig med skiten längre. Såklart på riktiga grunder, alltså så är det ju. Så det är, det är bara bra. Men vi ska tänka, alltså, vi säger att det går tungt hit och dit, men det är faktiskt, nu händer det riktigt bra grejer alltså. Och eh, jag vet inte, nästan så man känner att eh, Ibland så skjuter de väl högt över trädtopparna, faktiskt. Ja, ja. och vi kommer naturligtvis i den här jävla soppan i USA då. Och man kan väl säga så här, det kan ju lika bra vara så att man vet att Djurgården ska säga nej, liksom. och nu ska man göra klart för folk då att nej. Det här är ingenting att hålla på längre, den här politiska politiska så Det är bara skita in där. Alltså. Den kommer aldrig fixa något vettigt överhuvudtaget. Och eh, ja, det är ju som vi sa förra gången, det här med Hunter Biden då. Det är ju naturligtvis någonting som man ägnar massor med tid till i svenska medier också. Och... Eh, Ja, hur man beskriver det här? Det, jag vet inte vad man ska säga riktigt. Det är inte liksom inte som... Det, är inte, det står inte lika här hemma som det gör på andra ställen. Så kan vi säga det så, så det är någon som ljuger alltså. Det är uppenbart att någon ljuger. Helt säkert. Trista är liksom... Eller trista och trista. Jag, alltså, det är så jävla uppenbart så att det är nästan svårt att bara få intrycket av... Att inte få bara intrycket av att det här måste de göra med flit liksom. Det här är så jävla sopigt. Men ja, vi vet ju inte om det är dumhet eller falskhet, vilket det beror på. Men ja, det är ju i alla fall helt patetiskt. Så de följer mysen noga då i USA och sköter så att utvecklingen går precis som vi ska säga att den har gjort. Eller ska göra hela tiden. Och det är ju väldigt tacksamt för oss. Alltså. Vi är väldigt glada för att de gör så. Och ja, det är... Det här med penningtvätt och Hunter Biden, det är ju naturligtvis en enkel grej då i det här och eh, det visar sig att det har förekommit en massa penningtvätt i det här. Och det har naturligtvis hållits på med ja, oegentligheter i sexuella sammanhang, då är det lagstridiga grejer i alla fall. Och eh, ja, sen har vi den vanliga narkotikan. Elia Trefaldigheten i de här sammanhangen som dessutom är så att säga huvudnäringarna för underrättelsetjänstkollektivet. Eller huvud, huvudverksamheten skulle man väl kunna säga. Och eh, det kommer fram hela tiden, mer och mer. Och det kommer bara mer och mer löjeväckande grejer då, då. Så att eh, vi ska... Ja, inte kunna missa vad det här är för någonting. Och här hemma gör man då något här helt fantastiskt. Alltså när de här svenska mediekanalerna eller tidningarna eller ägarregisterstyrda opinionsbildningsmedierna pumpar ut de här grejerna då om Biden och, och, och det är ju som inte ett ord sant som sägs. Det är ju jätte, alltså det är, det är verkligen pinsamt. Då, när, som i filmen Dum Dummar då liksom, ja. Just när, man, när han trodde då liksom och så vidare så kommer den där alltså. Total upprättelse. Ja, men ungefär alltså. Ja, just när det här är så jävla dumt som man tror att det kan inte bli dummare. Då kommer den ändå alltså. Då blir Greta Thunberg chefredaktör för DN. En dag alltså. Och det är naturligtvis, det var ingen på hela jorden som har missat det där. Det alla medier tar upp det. Ja, men om alla medier tar upp det här, är det liksom... Finns det inte det är fler tankar här nu? Det känns som att det skulle kunna göra det i alla fall. Och ja, som sagt, det är väldigt, väldigt, väldigt gulligt och charmerande. Och vi är helt säkra på att omvärlden kommer att vara djupt imponerade av det. Och, och alla de klokheter som kommer komma den dagen från den kanalen. Det är verkligen bra helt enkelt. Och ja, en gång i tiden så fanns det Ja, i början på förra året, nog räknat, Så. Ja, då fanns här Wallenberg i riksdagen som vanligt då. Och eh, där hade han ett gäng, då, eller de hade ett gäng. Och ja, så, där, så fanns det andra som inte var med i det här gänget och de var inte lika förtjusta om vi säger som så. Och eh, ja, nu eh, är det bråttom för Investor och, och så att jag försöka rädda vad som räddas kan. Och... Eh, på den tiden sa man då någonting i stil med att eh, herr Wallenbergs ord och ålens skärt, är två lika hala handtag. Man hade dragit till ett rim där också och så vidare. Men, ja, så, men i princip är det så. Och det var helt enkelt inte så mycket att lita på då. då. Och eh, ja, det är väl ungefär där vi bekänner, eller ja, befinner oss idag också i det här märkta tiden. Det är väl ingen som har missat de här grejerna runt Investors företag, vad som händer nu. Omvärlden har i alla fall helt klart uppmärksammat det här och agerat på saken. De håller på att hantera det problem som de upplever att de befinner sig i. Helt säkert. Sverige har ju inte riktigt samma möjlighet på det sättet eftersom det är här som är Wallenberg och Investor bestämmer allt. Så det blir lite annorlunda här. Helt enkelt. Och eh, det är ju inte så att eh, svenska regeringar har skrikit lungorna ur sig för att göra någonting åt Investors situation och eller möjligheter att styra landet på de senaste hundra åren, åtminstone. Det har de inte gjort och eh, med andra ord, vi har väl inte kunnat bestämma så mycket. Då. Så får man väl säga. Och eh, de här historierna med covid då och ja, vad ska vi säga? Den där har misslyckats kapitalt. Det kommer inte att gå att skylla den ekonomiska nedgången på någon form av virus, helt säkert. Det är alldeles för många som förstår vad det här beror på och vad som ligger till grund för den utveckling som har lett oss hit. Det går inte heller att komma undan. Så, och I och med att folk nu börjar förstå de här sakerna, de förstår fler och fler perspektiv och med längre och längre sekvenser i respektive perspektiv, då blir helhetsbilden större. Det går liksom inte att säga vilda saker inom ramen för det här så att säga, begreppsfältet. För det kommer skära sig då. Men när folk höll reda på fyra saker, eller Whatever, liksom. Då var det annorlunda, då kom de undan med det här. Nu gör de inte det längre. Nu är det slut. Nu är det slut med den delen. Det kommer aldrig undan det här. det Finns inte en chans. Och eh, ja, som sagt, det har varit språkförvanskning här. Och, ja, alltså Stockholmsbyråkratin och sen Stockholmsskolan och det här, det har ju liksom lett till en massa saker. Och, och det är, inte minst då kan man säga att när det gäller språkbruket så är ju ekonomi väldigt så utsatt, eller vad man kallar för det som sånt här med inflation till exempel har ju alla fått för sig att inflation så, som betyder inflöde då är samma sak som prishöjning. Det är det inte alltså. Utan det är alltså en prishöjning, en möjlig konsekvens av en ökad penningmängd. Men det är inte samma sak, det är två olika saker. Och eh, det... Är, ska man kanske tänka på i det här, alltså en blöt trottoar är inte ett regn, en blöt trottoar är en möjlig konsekvens av ett regn. Så kan man göra en liten analogi på det där. Så kanske någon förstod det lite mer. Och ja, det är naturligtvis svenskt som fan då med de här olika utmärkelserna i form av Nobelpris och Nobelprisen är ju då framförallt då litteratur och ekonomi kan man väl säga är två liksom riktigt uppenbara opinionsbildningspris i det här. Och så alltså fredspriset då naturligtvis. Och här kommer man då kunna se hur det här, när det gäller Nobel och den verksamheten, så är, skulle vi, precis som när det gäller Joe Biden, vi blir, Ruggigt förvånande om det blir några fler Nobelhistorier. Alltså det är mycket svårt att se att det ska bli det när det här, så att säga, ligger i spilder i ljuset av verkligheten, vad det har varit för någonting. För det kommer att bli så. Det kommer inte att fortsätta som det har varit, det är helt säkert. Och, och Joe Biden sitter, eller jag säga familjen Biden sitter även ihop med det här. Och årets pris ska vi snart komma fram till också lite tjusigt. Som Fan helt enkelt. Och man tror inte det är sant helt enkelt. Hur som helst, Årets svensk är en lite mer lokal företeelse naturligtvis. Och de där har ju alltid haft en tendens att... Ja, det blir ju lite sådär dåligt. Refaat El-Sayed var väl en va. Och, och hade vi en afghansk eh, flykting då Som, eh, ja. Han blev Årets svensk då för 2019. Och och nu har det kommit fram då att han har hållit på och skrivit på nätet under pseudonym då. Och ja, pinsamt som fan helt enkelt, men typiskt svenskt alltså. Ja, det, är, det är liksom det lite lilla sådär. Men det är som sagt från huvudet som fisken ruttnar. Så det är väl ingen som behöver tvivla på om, så att säga, ja, den så att säga, politiska ledningen i landet är korrumperad eller inte. Det behöver vi liksom inte <laughs> Var det är det bara. Det här nu helt enkelt. Och... Eh, ja, jag vet inte om man eh, egentligen ska man lägga så mycket energi. Alltså... <hör> det här är ju lunghalsar, Rakt av. Och, och de har spelat spelet. Det är uppenbart. Det är klart de själva har vetat om vad de har gjort. Alltså. Så det, det finns inget annat. De är inte omedvetna om vad de själva har gjort. Och... Eh, ja. Det kommer att visa sig att vi sitter i kärnan på det mesta skit som går att sitta Vi kommer få för allt vad det ser ut som. Och vi har ju inte någon annan att skylla på. Men på andra sidan har vi någonting som de andra inte har. Dels vet vi mer om kärnan än vad de andra gör. Och dels har vi vilat hjärnorna jävligt länge så de är utvilade. De blir inte övertränade så lätt då. Och det är ingen sur miljö i de hjärnorna i alla fall. Det är helt säkert. Ja, vi kopplar tillbaka lite till Joe Biden då och hans son och datorn och såna här grejer. Och datorn naturligtvis att, eller innehåller naturligtvis ja, komprometterande bilder i sexuella sammanhang. De är minderåriga och såna här grejer. Och det är ju rena skiten då naturligtvis. Och det visar sig också att eh, det visar sig att Joe Biden är väl den som har så att säga varit motor bakom det här då. så att säga. Och inte har stått på ett enda papper då, utan det har sonen gjort i de här sammanhangen. Den drivande kraften i det här alltså Joe Biden som det ser ut nu i alla fall. Och så kan man väl, om man ska dra ut det lite, kan man säga så här också. att Om man tittar till exempel på Benghazi och morden på det här teamet och bin Laden där, så skulle man väl kunna säga sig de tre parterna som nämns då som inblandade i det här, Joe Biden och det är Barack Obama och Hillary Clinton. Hillary Clintons handel och vandel, den är i alla fall inte mycket att diskutera om. Joe Bidens är snart inte kvar heller så mycket, han ljuger faktiskt flytande. Det har folk upptäckt till och med idag efter gårdas, eller, nattens presidentvalsdebatt. Och, och Ja, det, det är uppenbart att han ljuger flagrant. Alltså. Så, så någon vidare moralisk höjdare det är han inte. Och, och sen kan man ju då lägga till då att han har ju hållit på i hundra år i den här svängen och ja, familjen har blivit oerhört rik utan att, så att säga, egentligen tjäna några pengar. Och börjar man titta i vad har de tjänat pengarna på då? som de ändå har tjänat. och visar det sig då att det är sånt som man i dagens läge med facit där han kan kon konstatera att han har haft fingrarna i och manipulerat fram. Och det ser väl sådär ut kanske. Man får ju nära nog intrycket att det har varit själva syftet med hela verksamheten som han har bedrivit. Och hur som helst, nu börjar det här knytas ihop ordentligt, eller rättare sagt, det har hamnat mellan skål och vägg eller hammar och städet. Helt enkelt. Och nu går det i bitar. Och att han då har kört över sonen här. Det är ju inte sådär jävla moraliskt kanske. Egentligen. Och om det är någon i de här sammanhangen som har hjälpt till att leda in så att säga Trump-administrationen på de här spåren. Så måste man nog ändå misstänka att Barack Obama gjorde en del tillsättningar som man inte borde ha gjort, helt säkert. Om han inte hade det här som syfte. Det är också en sak som man ska tänka på. Det är inte omöjligt att Barack Obama faktiskt har gjort så gott han har kunnat och varit tvungen att göra saker också. Spela spelet på spelets vis helt enkelt. Det kan man säga. Och... Eh, det är bara trist att se naturligtvis. När då ja, Joe Biden säger att Nej, det här är bara snaskerier. Det är ingenting med verkligheten att göra. och eh, Det är också märkligt ändå. Alltså, det är bättre att vara tyst kanske än att hålla på sådär. För nu, nu är det ju uppenbart att han flagrant ljuger. Det blir ju det då. Precis som det här med Reinfeldt. Det är också en sån här... Det blir för mycket. Alltså opinionsbildare eller strategerna för opinionsbildning, de är inte så jävla dumma i huvudet som många kanske tror alltså. Helt säkert är det så. Och eh, ja, man kan ju tänka sig så här då, Kamala Harris då till exempel, borde inte hon då, när hon märker att det här håller på att ur, big time som det gör nu alltså. Borde inte hon dra öronen åt sig nu och tacka för sig. Ja, hon har ju redan fått på sig då att hon har ju så att säga tagit en ganska så att säga, snabb genväg till Ja, till ditt och sådana här grejer då då. Det tycks ju framgå. Och ja, vad ska vi säga? Hon sitter väl för djupt då i det där. Helt enkelt. Det är väl lätt hänt i olika lägen möjligen. Och naturligtvis Sverige i Rysslands ögon är ju kanske inget bra fördöme för någonting alls. Den svenska befolkningen är säker på att Ryssland inte tycker särskilt illa om. Men vi säger så här att det svenska etablissemanget är nog en lite annan visa. Om vi säger som så. Helt säkert är det så faktiskt. Man driver med Sverige naturligtvis så fort man får chansen. Och och här i Sverige har vi ju regnbågschossan och så vidare. Och med det sagt som vanligt att folk får ha rätt till att tro precis på vilka tomtar de tror de vill. Vad folk gör hemma i sovrummet och så vidare. Det är helt upp till dem själva. Det är ingen som ska lägga sig i det och ha synpunkter på det. Givetvis så att det håller sig inom rimliga märken som samhället har satt ut då så att säga. Det ska inte vara övergrepp och sådana grejer. Alltså, så, Inblandat parter på, på frivillig basis och så vidare. Då är det helt okej. Okay. Då får ja, folk göra vad de vill. Så måste det vara. Man skrattar åt eh, ja, Sverige och de här homofobi -grejerna som eh, finns i Estland och säger att vi ska byta. Då. Alltså, det, är, det är otroligt eh, pinsamt att se hur omvärlden börjar ställa upp sig. Hur pjäserna börjar placeras ut. Och, och Vi har ju sagt det jättelänge, det kommer liksom att falla in här, förr eller senare. och det, det är alltså utifrån det kommer och då måste vi ha en tillräckligt stor och stark kärna som, när så att säga det här slår i ryggen på den breda massan, de här 80 procenten, då måste vi ha en tillräckligt stor bas av tillräckligt förstående människor som kan upplysa om, det är därför, så här ligger det till. Och det är samma sak som vi har sagt det hela tiden, det kommer finnas två typer av människor, de som inte har gjort någonting och de som har försökt göra någonting. Och det här handlar ju bara om att vi måste utveckla människor, vi måste utveckla oss själva, vi måste utveckla individen, oss själva alltså, för att samhället ska kunna utvecklas. Det är bara då vi kan hantera det här. Det går inte som förut. Det, fi det finns inget sånt att det kan bli som förr. Det är inte ens nära om vi säger som så. Och eh, i eh, England så är det lite sådär eh, halvstelt och tråkig stämning skulle man kunna säga. Vi förlåter er aldrig, sa Margot. Boris Johnson har avfört födslohejdad vana en eh, god insikt i vad så att säga, den geopolitiska spelplanen är för någonting. Och eh, han vet, precis som Donald Trump säger, Boris vet hur man spelar för att vinna. Och så är det. Så är det helt säkert. Han vet precis vad han gör. Och eh, han vet att imperiet är döende. Den djupa staten är döende. Det är helt säkert. Han tog emot den irakiske premiärministern. Och eh, alla tänker så här, fan också. <tänker så> här> Har han svenskt medborgarskap då eller? Ja, nästan. Inte, kanske han. Men ja, vi vet ju hur insyltat det där är. alltså Det fanns en försvarsminister där i alla fall. Mm. Så var det med den saken. Och ja, han är en riktig klippa faktiskt, Boris Johnson vill vi påstå. Och men därmed inte sagt så här att han inte kan falla för trycket någonstans. Det är oerhört svårt nämligen att veta hur vidlyftig den här korruptionen är och har varit. Det är ju inte liksom så att de talar om det själva. Att så här mycket dumt har vi gjort. Nej, så är det ju Det är need to know basis av förklarliga skäl alltså. Det är bara så alltså. Och all den stund det här börjar bli så att det är mer än need to know basic. Då kommer det kollapsa. Så det är liksom känsligt och där är vi nu också samtidigt. Så det är ju som, det faller av flera skäl kan man säga så här. Och eh, det är lite tjusigt faktiskt. Och nu har Edward Snowden, han har då fått permanent uppehållstillstånd i Ryssland. Och det är lite intressant faktiskt. Och det har att göra med England. Faktiskt då. Där sitter då Julian Assange till exempel. Edward Snowden, han läckte ju en massa saker från NSA. Och det här, de här uppgifterna som Edward Snowden läckte, de hade ju aldrig kunnat komma ut utan om inte, annat än om någon de läckte dem. Det hade inte gått på något annat sätt. Alltså om det finns folk in, eller fanns folk, folk inne på NSA som ville ha ut de här grejerna så var det här metoden alltså. Så. Och det fanns folk som skulle till tillträda som så att säga, arrangerade det här, helt säkert. så. Och det var inte Keith Alexander, så mycket kan vi säga. Det var mer någon som hette Rogers, enkelt uttryckt. Och ja, på den vägen är det ju nu. Och den här Historien med Assange och England, den vet jag inte om vi behöver fördjupa oss mycket mer i. Det är ju vad det är och alla vet och känner till att Sverige har haft fingrarna i det här. Ja, ja. lite grann sådär. Lite fredagsmysigt lite grann. Och lite till kanske. Och det handlar om det svenska rättssystemet igen. Ja, ni ser det kry... Det är liksom, mm, allting är inne i varann nu är Det väldigt mycket inne i varandra nu. Och eh, om då den här historien med eh, Assange ska upp vidare, och det ska den ju. Så, är det så det är ju förmodligen det bästa sättet att torgföra eller marknadsföra den här informationen. Det är ju att göra öppna senatsförhör och kongressförhör såklart. Och eh, ja, det blir ju en katastrof. Och samma sak om man då ska ta hem Edward Snowden. Och För att inte det ska bli så att säga, han sitter där på någon sån här sån asylhistoria och den djupa staten i Ryssland ska hålla på och kunna krångla med det här. Utan man ska faktiskt kunna flytta han snabbt och enkelt. Så, Vid behov. Då är det nog bra att han har ett permanent uppehållstillstånd istället. Som så att säga status på sin tillvaro eller närvaro. Faktiskt. Och eh, Ja, vi kan väl säga så här att då, här, de här grejerna kommer naturligtvis att komma fram. Dock är det nog inte så troligt att de här kommer fram innan det har så att säga huggits de, ner en del träd så man ser skogen lite bättre. Men det håller vi ju på att ske nu framför ögonen på Så Det är ju liksom ingenting att diskutera om. Och eh, ja, här hemma har vi då våra vanliga problem. Det är falska poliser. Gripna. De har lura äldre på 20 miljoner. Och eh, vänner av vårdning vet att poliser är ärliga och kan inte korrumperas. I andra länder men inte i Sverige. Mm. Och... Eh, ja. Man får tänka sig för nu vad det är man läser. Vem skickar vilka signaler? Vilka signalvärden? Med vilket syfte? Det här är viktigt att komma ihåg nu faktiskt. I Libanon tycks det ha varit turbulent i kamrarna. Saad Hariri är tillbaka som är gammal premiärminister i Libanon. Han blev lite omhändertagen för ett antal månader sedan av Mohammed bin Salman och eh, han hamnar väl på, så att säga, no, på något mera moralisk höglänt mark. Kan man tänka sig. Det var nog ganska viktigt helt enkelt. Och eh, vi, Sverige skickade ner kronprinsessan Victoria från, härifrån då. Och för att, så att säga, kommunicera någonting med honom ja, Det har sen blivit undantagstillstånd i Saudiarabien. Prim har fått en käftsmäll big time. Av någon anledning. Som vi vet och känner till. Och Det har med prins ägare att göra. och Han ingår då i det saudiska kungahuset. Och så vidare och så vidare. Och, så vidare, så här. och eh, Hariri är alltså. En person som har rört sig mellan Khashoggi-klanen och deras vapenhandel. Och han är ju alltså från Libanon då. Och han är ju liksom, har vandrat i gränslandet där. Men har ju definitivt varit, med, varit på, mer på den djupa statens sida tidigare. Men någonstans måste ju så att säga några sådana här frontfigurer ta steg åt sidan. Byta kurs då, riktning. Och vi skulle kunna tänka oss att det här är ett tecken på just det vi ser framför oss nu. Alltså, det måste trots allt bli någon form av ledningsfunktion i Libanon. Annars kommer det bli ett jävla kaos. Det är uppenbart att man försöker ställa till ett jävla kaos i Libanon. När det smälts och har sig och så vidare. Och ja, Sadariri är ju i alla fall ett kort som många kommer tro att de kan lita på. Så ska vi kanske uttrycka det lite vänligt. Så då. Och ja, så då har vi då, kommer vi tillbaka till, för det här är ju naturligtvis Mellanöstern, är ju en stor del av konflikthärdarna i det här. och och det är ju någonting, att det är konflikter där, det är ju som gör att USA behöver ha sina baser utomlands. Då det i sin tur är någonting som krävs för att man ska kunna ha den här höga offentliga konsumtionen i form av militära kostnader och så vidare. Och sen ska de ha utrustning och då behöver det militärindustriella komplexet och då får de avsättning för sin produktion och så vidare och så vidare. Så små roliga kretslopp som nu skiter sig big time. Och eh, som sagt, det är vittnen som har klivit fram i Biden-sammanhang. Han har ju då varit eh, vicepresident. Och eh, han har ju varit handelsresande i sina egna, sin egen nytta, då kan man säga, så sälja inflytande. Och det har man då gjort till respektive länders korrumperade regering eller djupa staten i respektive länder. Det har ju varit en hel skock med länder nu framkommer det. De har varit på resande fot helt enkelt. Till och sig so big time. Och eh, ja. Joe Biden han säger att han aldrig har pratat med Hunter Biden om eh, Hunter Bidens verksamhet. Det är ju uppenbart det att det finns mail som styrker att det har han visst gjort. Och eh, nu finns det till och med vittnen. Som ställer sig upp. Som har suttit i samma bolag som Hunter Biden som beskriver hur det här har gått till. Så nu börjar det bli riktigt mörkt för den djupa staten i de här avseendena. Det kommer att bli värre helt enkelt. Och eh, ja, vittnena säger ju som vad de säger och det är liksom inte mycket och, och det blir bara värre. Och, och dessutom blir det inte bättre av att, att Joe Biden pantar in sig hårdare. Hela tiden. Det är ju helt otroligt konstigt hur han gör det. Det är svårt att förstå hur... Faktiskt. Men han kan ju antingen ha sålt sig på något vis här nu och... Eh, ja, han golar ner de andra eller så är han så illa ute så att eh, och man ska säga, det, det, det... Det ska man inte utesluta att han faktiskt kan vara. Han kan vara en, riktig, en riktigt dålig människa faktiskt. Det ska man nog inte utesluta. Inte ännu i alla fall. I Sverige så konstaterar vi då att nu behöver inte de äldre isolera sig längre för corona. Jaha? Och då undrar vi, då, men vad är det som har ändrat sig då? Vad? Någonting har ju ändrat sig tydligen, de behöver inte det längre. Alltså vilka omvärldsfaktorer har förändrats så att det här beslutet nu kan anses välgrundat i förhållande till tidigare? Vad är det som har hänt? Nej, det finns inte, helt enkelt. Och eh, som sagt, kommande kulturevenemang, 300 personer får det komma. Och eh, som sagt, vi undrar också, vad är det som har hänt? Något har ändrats tydligen. Är inte det märkligt? Jo, det är märkligt och det måste folk förstå. Om de inte talar om vad det är som har förändrats, då gör de inte det. Men de ändrar det ändå. Och det var livsviktigt och så vidare och så vidare. Och sen har vi då vårt problem med nätet då. Och det nätet är ju inte då, vad man kan säga, särskilt öppet på så vis. Det kommer att bli mer öppet helt säkert och det går inte att komma åt så lätt. Det är en hel del rättsliga så där, små hinder som måste passeras men det kommer att lösa sig också. Och kvarnarna mal sakta men de mal ner lögnerna så in i helvetet Det blir bara damm kvar av det här och de här, Det här dammet det blåser bort i så att säga, förändringens vindar. Helt säkert. Och senaten tänker kalla in Zuckerberg och Dorsey över det här med att man håller på med censur. Det är bara så. och Då ska de svara. och Alla vet ju då att om man ska vara lite kritisk, eller om man ska, som alltså, inte kristisk heller, utan man ska säga så här. För oss som har följt den här typen av händelseutvecklingar under många år så kommer vi ihåg då hur en stackars fyrstjärnig generalstabschef blev en gång grillad på ett mycket otrevligt osympatiskt sätt. Så tårarna <laughs> satt i ögonen på, ja. Joseph, Joseph Danford hette han. Och, och det var en barsk gubbe det där egentligen. Men den an, på andra sidan satt en senator som var ganska elak alltså. Och, ja, han hade sin torraste juristprosa i, som en stor yxa över huvudet på den stackars generalen som inte hade en chans. Och då är jag ändå en här fyrstjärnig general i amerikanska statsförvaltningen, det är fan ingen kalanka figur Vi kan säga så här att om det är så att Mark Zuckerberg hamnar framför Lindsey Graham, då kommer det se ut som en Sherikano-ormen där med en klon. Det är ungefär vad det kommer att handla om. Så det kommer faktiskt. Så är det. Ghislaine Maxwell. Hon har fått sin sexakt publicerad och eh, ja, vi kan väl säga så här att eh, det är väl rätt så troligt att Ghislaine Maxwell har så att säga, sålt sig och samverkar hon också. Det finns ju liksom inget annat val egentligen. Nu har vi kommit dit här att de säljer nog ut. Så fort någon närmar sig dem så säger de du, jag vet det här, jag vet det här. Och så vet jag lite till, men det får vi se om ni håller er i det alltså. Man kan säga så här, det är föga troligt att folk håller emot sådär jättemycket. Faktiskt. Vi ser att eh, DI säger att eh, Sverige är en bricka, eller Ericsson är en bricka i ett säkerhetspolitiskt spel. Det här är en lite så här speciell grej. För här skriver de någonting som är otroligt märkligt. Att de skriver alltså. Det är inte märkligt att det är så, för det är så. Men, men att de tar upp det själva, det är en konstig grej. Faktiskt. Och då står det så här att som ett av Europas ledande telekom. Företag skulle bolaget vara i riskzonen oavsett vilka beslut svenska myndigheter fattar. Och det råder inga tvivel om att kinesiska myndigheter kan hitta säkerhetsproblem i Erikssons utrustning om de vill det. Okej? Okay. Jaha? Det råder inga tvivel om att de kan hitta alltså? Det säger en hel del faktiskt. Det säger till exempel att båda parter är medvetna om att det här systemet fungerar på ett sätt som det finns ytterligare parter som inte är medvetna om. Det är helt säkert också, faktiskt. Och där har vi det. Det är just det. Det innebär att med ganska stor sannolikhet skulle nog USA kunna tänka sitta i detsamma. Och förmodligen även, även Ryssland. Man skulle kunna tro det i vart fall. Det är lätt att man får den tanken. Och eh, det är någonting som inte alla är sådär jätteförtjusta i. Och eh, ja, att va vara i Kina är livsviktigt säger Börje Ekholm. Ja, vad ska man säga? Det är väl som det är kanske. Och eh, nyss såg Börje ingen framför sig. Nu är det avgörande. Det kan bara gå och sluta på ett sätt det här. Det är bara så. Helt enkelt. Det är när de kan... Det är tvungna att skriva på det viset. Ja, då är det faktiskt bara vad det är det här och ingenting annat. Naturligtvis så visar man musklerna lite grann. ABB får stororder. 800 industrirobotar från Volkswagen. Volkswagen är naturligtvis under samma jävla fina förtryck som alla andra. Den som tror annat är naiv helt enkelt. Och man måste visa musklerna på framgångssidan också i det här nu. Och eh, det börjar bli ledare då och i tidningarna, Aftonbladet till exempel. Och när strömmen går är bankkortet värdelöst. Säger du det? Ja, men så är det ju. Så är det. Men... Eh, vem är det som styr de här grejerna då? Med strömmen och så vidare. Det börjar ju bli strömbrott titt som tätt här nu i Sverige. Vem är det som sitter på den kontrollen? Knappen. Samma som i de andra länderna. Ingen skillnad. Och det sitter ihop med telekominfrastrukturen också. Och det är gjort så att de jobbar bäst tillsammans de där två bolagen. Är inte det tjusigt att säga? Det verkar som att har tänkt till där också. Ja, ja, så kan man säga. Vill de så kan de en hel del skit fortfarande. Och eh, Man kan väl säga så här också att när president Trump tar med sig den här, det här vittnet som har vittnat, för och, och talar, eller vittnat och talat om att familjen Biden håller på som de har gjort. Då, och sen tar då Donald Trump med sig honom till såna här Ja, rally då. Vi kommer allt närmare eller längre fram på upploppet. Vi är på upploppet nu i den delen. Men det är som sagt det är svårt att eh, se att Joe Biden skulle nå ända fram till finishen då, om vi säger som så då, istället. Det blir liksom inget bättre. Det blir bara värre. Här i Sverige börjar det fåna till sig big time. Man förstår att kulissen med kungahuset är helt dött död, Det är bara skit. Och man startade då i... Kan det ha varit 2010, 11 kanske? Jag vet inte. Där någonstans. Ja, då startade man den här republikanska föreningen då. Och ja, det verkar väl bra grej tyckte jag. Och klev på där lite och eh, skrev några, lite saker och sådär. De tyckte till och med att jag var lite... På den tiden var det inte så... Ja, det var inte så många som irriterades på det jag skrev. Kan vi säga. Ja, det kom sen. Då, ja jag fick någon pris där av dem där och så, för, som en käck opinionsbildartyp på nätet och sådär och. och, ja sen skulle de ha en generalsekreterare då, den här republikanska föreningen då. Och så tillsatte de Birgitta Olssons för detta politiska sekreterare, den heliga Birgitta, folkpartisten alltså. Och då kan man säga så här, då var det hela klart. Och eh, om man inte har fattat det där ändå med Republikanska föreningen, då kan man säga så här. När då, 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 ja, då har de tagit upp ett antal exempel man kunde ha istället som sådana här fina och Maria Wetterstrand, Peter Bolodarski, Mia Skäringer, Jonas Gardell, Christer Fuglsang och Carl Bildt och Cecilia Malmström och så vidare. Alltså, allvarligt talat, det är, där kommer vi tillbaka igen till det här. Vad fan menar de egentligen här? Alltså? De fattar ju att ingen kommer ta det där på allvar. Alla kommer ju bara skrika, rakt av. Det där blir det alltså Alla vet nu att den här republi republikanska föreningen, i den här tappningen, den kan dra åt helvete. Den har inte någonting vettigt att säga whatsoever Jag menar att vi ska ta in Cecilia Malmström och Carl Bildt som förgrundsfigurer. Eller hur? Jag menar, ta ett uppslagsverk och så slå på charmlös liksom. Ja, det är vad det är. Men det är jättebra då. Men, men. Vi kan väl bara konstatera att det är så löjligt som det kan bli. Och det är också tecken som säger att det är verkligen så illa. Att de har pantat in sig för hårt. Alltså, det är när... När, eh, ja, man säger, alltså, när Donald Trump han använder så att säga, uttryck då för... Alltså, så att säga, specifika uttryck som det här alltså, de så Det är ju sådana här smugglargubbar då. Ja. Och i, ja, i, i, de, I den terminologin. Och då, och då nappar medierna på det och säger liksom att Donald Trump han tror att det är vargar som smugglar. Såna jävla prärievargar liksom. Som smugglar barn liksom. Jag menar, nej. Alltså det håller på att bli helt förvridet nu. Och det här måste ju liksom. Det är möjligt att de här journalisterna. Jag säger det så. Det är möjligt att de är så dumma i huvudet. Det är möjligt. Men alltså det verkar inte riktigt trovärdigt helt enkelt. Det gör inte det. Och kanske är det på det viset att. Det är så illa ställt med det allmänna medvetna medvetandet överlag globalt, att man måste ta till sådana här övertydligheter för att folk ska reagera i rätt riktning. Det kan vara så också. Och eh, Det kommer naturligtvis ännu mer som visar då att Hunter Biden och Joe Biden och de här håller på då. Och det har och varit den djupa staten Kina som har hållit på med och styrt fram det här under lång tid. Till exempel. Och nu har man då begärt in handlingar från Hunter Biden. Och ja, det är ju inte precis sådär bara lite grann då utan det är ja, hur mycket som helst ett berg. Är, ja, och Han har till idag på sig också för säkerhets skull. Och ja, det visar att de har varit ute och rest hur mycket som helst. Inte precis bara till Kina utan det är massor med länder som är insyltade i det här. Och det är med all sannolikhet samma jävla melodi. Det är samma jävla övergreppsskit som finns i bakgrunden. Det är samma äckliga penningtvätt. Det är, ja, och det är samma skit igen. Då. Och ja, lite halvkomiskt då. Så om jag går tillbaka till det här med Snowden och allting. så är ju det så att artiklar som vi har skrivit hur många gånger som helst. Hur många gånger som helst. Om ni tar i sökrutan på den där, Panetribloggen, så kan ni ju slå Swedish Kings. Räcker det så kommer ni få upp, inte vet jag, men det är massor, massor med sidor som innehåller många, många artiklar och ingresser. Och det här som nu NSA gör, man kommer med någon form av rapport då, där man anklagar Peking då för att bete sig på det ena eller andra sättet. Det märkliga i det här är att det är exakt det beteendet som finns beskrivet i alla de här artiklarna som då NSA och FRA har bedrivit. Och lustigt nog när F NSA kommer med den här rapporten så svarar Peking just att ja, men det där är ju någonting som ni har hållit på med hela tiden. Som sagt, Kina kan nog hitta ett, en och annan säkerhetsbrist i Erikssons utrustning kan vi väl säga som så. Och här hemma som jag sagt, det är Verklighetens ljus kommer upp ur de allt fler befintliga hålen i Estonien. Det är otroligt en konstig båt alltså, som får hål där den ligger. Och ja, Mikael Damberg har bara en sak att säga. Vi behöver inte utreda någon om militär utrustning. Nej, för det har ju redan Hirschfeldt gjort. Ja, men Hirschfeldt, han fick ett utredningsdirektiv som han gjorde att man inte skulle fråga om det. Ja. Alltså kom ihåg det här nu. Hirschfeldt skrev ju så här, eller Hirschfeldts utredningsuppdrag var på så vis formulerat att det inte kunde ställas en fråga om det fanns civila operatörer som transporterade militär utrustning. Det vill säga, Försvarsmakten var inte inblandad i det här och ingen annan försvarsmakt heller. då då. Och då blev det ju så. Men nu är ju Tullverket i Sverige då som kommer så för inför en ras. Alltså, oj, det kommer bli rassel och trassel där alltså. De har haft fingrarna i. Oj, oj, oj. Ja, och det innebär ju att det... det Danberg säger nu här, alltså det här har ju Hirschfeldt... Nej, men Hirschfeldt har ju just inte gjort det, det är ju det. Det är ju precis vad han inte har gjort och det, varför då? Jo, därför att utredningsdirektivet har ju gett honom frikort och, och det fick han ju i sin tur av regeringen. Han granskade Estonia-utredningen och, och, och kom fram till att... och dessutom eldade han ju upp sin utredning sen också, eller förstörde den då. Mycket originellt gjort faktiskt. Det händer ju inte så ofta sådär, men det, det tyckte han var lika bra. Mm. Och där har vi det. Det kommer att komma den vägen. Mikael Damberg måste vara medveten om det här. Helt säkert är det så. Ja. Och därför vet vi också att det kommer den här vägen. Det där är en signal. Han vet att... Hirsch, han, man kan se det så här. Om Mikael Damberg känner till frågan om Hirschfeldts utredningsdirektiv gällande Estonia. Då är den här saken klar nu. Nu är det bara en fråga om tid och ingenting annat. Och med det så får vi väl säga att dagens mys är slut. Och som sagt, vi är väldigt tacksamma för att ni gör det ni gör och att ni stöder och följer oss på Youtube och att ni ber era vänner prenumerera på Youtube kanalen och era gåvor på Swish och Patreon är vi djupt tacksamma för naturligtvis. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se det gör ni jättebra. Och fortsätt med det och be era vänner läsa på också. Sök på de här grejerna, de olika begrepp och så vidare. Så kommer ni att hitta det ni letar efter. Det här har ju liksom, det, det går ju bak till 2008-2009 och sådär, Så det finns, ja, hur mycket som helst alltså. Och vidare har faktiskt 900 någonting platser kvar. Så har det varit ett par hundra här sista dygnet men det finns 900 platser kvar på Facebook på min sida och det finns på Markus sida. Då är det väl bara att se till att era kompisar och vänner släkter och bekanta, släk släktingar och bekanta söker vänskap så är det kanske lättare att få upp det här på sitt eget flöde. För det kommer att bli så att eh, matchen mellan Mark Zuckerberg och och, eh, Lindsey Graham, den är liksom ingen match. Och det vet Mark Zuckerberg också. Han kommer att stryka flagg innan. Det är helt säkert. Även om han är liksom bara marionett så. Ja, då blir det någon annan som får sitta där då i så fall. Och det är ingen som är road av det kan jag säga. Ja, med det så tackar vi väl för det visade intresset och eh, önskar alla en Trevlig helg och ja, det är fint väder. Hoppas allt är bra och att ni får vila ut lite i helgen för vi kan vara helt säkra på nästa vecka. Då blir det rörigt av alltså. Okej, okay, hej!